Vill du söka jobb som traktorförare i en 814? En mekaniserad gård på Värmdö med 800 tunnland söker en förare till lantbrukets 814. Bostad finns. På vintern får du jobba åt gatukontoret i Stockholm. Men du ska vara yrkesvan. Blev du sugen att söka måste du först ordna två saker. Du ska vara gift, för det kräver man i platsannonsen. Och så måste du ha en tidsmaskin. För annonsen var i Dagens Nyheter 1969.